Hej allihopa, Global FPS här och idag så har jag en till ARK-video. Och det här kommer vara en liten highlight-video då. För att jag tämjer en väldigt speciell dinosaurie i den här videon som jag verkligen vill visa er. Och som ni ser så har jag precis tämt en T-Rex, den är level 17. Och nu håller jag på att tämja en level 1 Allosaurus här. Så jag passade bara på att ta den. Men jag ber om ursäkt att det inte är så långa videos längre. Men jag tror att jag kommer fortsätta med att typ göra en video där jag typ tämjer en speciell art. Så till exempel en video när jag försöker tämja mammut till exempel. Kommentera gärna vilken dinosaurie jag ska tämja. Så kanske jag gör det i nästa video. Men som sagt, glöm inte att klicka på gilla-knappen och prenumerera. Så ses vi i nästa video.
Wild shit.